Sverige har fått två återbud kring den här samlingen. Hammarbymålvakten Oliver Dovin samt Mjällbybacken Noah Eile. J Södras målvakt David Cilic som kommit in, och så Hammarbybacken Marcus Karlsson. Det gör att Noel Törnqvist då, Mjällbymålvakten, var ett ganska givet val i och med att Dovin fick lämna återbud mitt under den här samlingen. Svensson. Larsson hem till Tolinsson. Svårt! Och Törnqvist som räddar! Och på returen så gör Nordmakedonien 1-0. Ivan Nikolov. Redan i den sjunde minuten så är det bortalaget som tar ledningen. Ja, riktigt jobbig start för Sverige. Med solen i ögonen är ju den där passningen som ställer till det. Och Tolinsson mot mittbackskollegan Widell. Oj! Rabi som stresstestar Marko Alcevski i bortamålet. Ja, det här gör han bra. Yasin Ayari in i straffområdet också. Trycker in bollen. Och han är där med en fotparad, Alcevski. Lakto samlar upp den här. Försöker hitta skottläge kanske. Försvarar sig bra och kompakt. Nordmakedonien. Ny boll ut på högerkanten. Mendes. Drar sig ner mot kortlinjen. Trycker in den, men enkelt. Vänder upp. Hittar Maximov här ute. Svensson emot sig. Bra släppt också. Stankovski skjuter. Andra gången som Nordmakedonien är framme och hotar. Stankovski. Den här gången med ett skott. Mendes. Ja, ett par inläggsfinter. Får in bollen sen. Och nick på mål. Daniel Svensson. Fin aktion där ute på högerkanten. Kalkan. Ja, bra gjort. Kommer till skottläge också, men många meter utanför. Rödklädda spelare. Svensson. Nytt inlägg. Det är bra. Erabi utanför. Vi har hört signalen. Det blir Bardghji rakt i muren. Gigovic. Ayari. Ja, han håller kontrollen. Men det gör även Alcevski sommaren. Bardghji trycker in den där. Och här studsar bollen ut. Alcevski var inte riktigt med på den hastigheten. Hörna Sverige. Bäst av skottlägen. Ayari. Det gör han bra. Skottet blockeras av Bardghji slår den. Alcevski är där. Vart tar nästa boll vägen? Den nickas ut. Av eller farlig nick. Det var bra inlägg, men avslutet inte tillräckligt då. Den här får han på mål. Lakto. Ja, varför inte testa därifrån? Alcevski vågar inte hålla den bollen, nej. Ja, en liten extra touch som försvårade det. Ayari som lyfter mot Erabi som inte fångar in den bollen tillräckligt. Ja, smart passning av Ayari. Många inklusive verkar. Först följer vi hörnan. Ondrejka sätter den. Och den skarvas av Nanasi i den främre ytan. Ja, det kändes som Svedberg till Mendes. Inlägget sen är inte så dumt, men
Här kommer frisparken. Returen då. Nej, ingen svensk som är där och otar. Alchevski. Han håller koll. Svedberg mot Mendes. Hinner han upp den? Ja, det gör han. Och här borta så kommer ett avslut. Jakob Ondrejka. Och jag vet banne mig inte vem som är sist på bollen. Det måste väl vara en rödklädd spelare ändå då, om det är dumt hörna här. Men det var mycket trafik. Han orkar stå emot. Ajari. Här kommer ett läge för Nikolov som är mer eller mindre fri. Nikolov vänder runt och skjuter en gång till då. Då är Persson där. Men lagkamraten hoppades kunna raka in nästa boll, men kanske inte över den. Ja. Där vinner Ajari ett inkast. Där står Tjevski undan. Ajari, den lilla tvåfotaren. En till då. Så försöker han lätta in den. Här är Wilhelmsson. Här är chansen kanske. Oskar Wilhelmsson. Inlägget når inte nicken. Förbi samtliga. Mendes tillbaka in mot Erabi. Här är Ajari som skjuter. Håll i luften. Ajari igen. Omkull. Och här då. Ondrejka in framför mål. Det är farligt. Noah Persson. En räddning av Alchevski. Jösses. Ja, feta vänder runt ett varv. Och här kommer skottet till slut i stolpen. Kristevski. Angelov. Ja, tidseffekt. Ja, blir det tid. Domaren. Videll. Ondrejka. Lyfter in och här då! För det där blir en ny räddning! Är det inte möjligt? Det är inte möjligt! Marko Alchevski gör en ny, helt makalös räddning. Han hade inte överdrivet mycket att göra i den första halvleken, ska väl sägas ändå, men gör ju två otroligt svettiga. Rasidat. I den här gruppen så är det ju en väldigt jobbig förlust såklart. Nederländerna kanske på pappret favorit. Och sen ska ju Sverige vara laget som slåss där bakom eller i bästa fall kan utmana Nederländerna. Men ja, en förlust här mot Nordmakedonien gör ju att det blir ett helt annat läge, ett helt annat